Hello guys! Idag är det fredag den 24 hos mig. I helgen ska vi till Göteborg, jag och Mattias. På en liten weekend. Så jag tänkte att ni skulle få följa med på det. Just nu sitter jag och har halvpackat och... Eller packat väskan och håller på. Mattias är ner och jobbar till lunch här. Jag vet inte vad klockan är riktigt nu, men... Så jag har nästan packat färdigt i alla fall. Jag ska ut och mocka lite snabbt nu tänkte jag. Sen äta lite frulle. Och sen ska väl han packa ihop det sista och sen så drar vi. Så att vill ni följa med på en liten weekend i Göteborg så är det bara att hänga med. Jag tänkte att jag ska försöka filma så mycket som möjligt av dagarna vad vi hittar på. Vi har inte bestämt oss än, för vi tänkte att imorgon lördag skulle vi egentligen gå i Göteborg och i Astrosa runda och äta gott och så. Men nu ser vi att det ska regna jättemycket. Och det är ju Göteborg Horse Show också samtidigt, så vi har inte bestämt oss om vi kanske går in där på lördagen. Så vi får se. Vi tar dagen som det kommer helt enkelt och ser vad det är för väder och vad vi känner för att göra. Men just nu hemma skiner ju solen och det har kommit snö, så vi får köra lite försiktigt upp också. Jag tycker inte riktigt om när det är sånt här väder. Man ska ligga och köra på E6an. Men ja, det blir nog bra. Vi tar det lugnt helt enkelt. Men nu ska jag först ut och mocka. Yes! Fyll på halm, hej, allting är klart i stallet. Nu ska jag gå in och byta om. Jättesmart att duscha, tvätta håret och morsa och gå ut i stallet. Och sen ska man iväg. Men ja, så är det. Jag tänkte att jag kunde visa här. Vi har snickrat en grind här. Vi ska måla sen när det blir varmare. För att Helix hoppar ju på, som ni har sett innan, på dörrarna. Alltså de ser inte kloka ut ju. Min lilla bit, den svarta där. Så nu har vi fixat en grind. Kolla. Så nu kommer han inte in. Mycket bra va? Mycket smart. Så nu kan han inte skita ner dörren. Så nu ska vi spackla om den och göra vid den sen. Men inte nu, utan när vi kommer hem. Sen när det blir varmare. Nu ska jag gå in och fixa till mig, för jag har fortfarande lite kläder i tvätten. Jag håller på att tvätta i sista minuten. Så jag har fortfarande lite kläder och en bralla jag ska på mig och lite annat. Så måste jag gå in och käka frulle faktiskt, för det har jag inte hunnit göra än. Halloj! Nu har vi packat färdigt och jag har fått med mig Mattias. Efter långt om länge, för jag fick ju vänta igen. Men vi har ändå kommit iväg. Klockan är 2 nu. Så nu är vi på väg till Göteborg. Och solen skiner och det är bara väg. Så det är rätt så skönt i alla fall. Solen är precis i morgon. Ja, solen är precis i morgon. Och solen så ganska mörk skit i. Men nu ska vi sitta i bilen 2 timmar. Vi kanske ska stanna och käka någonting också. Ja, det blir bra. Ja, för jag bara blir hungrig. Ja, så det är vad vi ska göra nu. Nu blir det dunken. Det här är inte till vanligheterna här, så nu ska vi käka McDonalds. Yippie! Vi lyxar till det. Ja, precis. Vi lyxar till det lite. Så, nu har vi ätit McDonalds. Och vi har beställt en frappe i bilen. Vi sitter i bilen nu igen som ni ser. Så vi tog med oss dem. Jag har aldrig ätit en sån här innan. Så det blir premiär. Shit vad god. Oj.
Jag tog en mocka. Oh me like. Här rullar vi på. Det är jättefint väder som ni ser. Verkligen. Ja. Nu ska jag äta den här. Hello. Nu står jag och tankar bilen på Estet. Och vi kände att det blir lite köbildning och vi vill inte stå utan diesel nu längre. Men vi är på hotellet om cirka 10 minuter någonting. Så vi syns där helt enkelt. Nu klockan. Så, nu kör vi förbi mässan. Torstenssons lösbil och släp som slår ut det. Så nu ska vi rakt fram här och sen till höger upp. Uff, helt stressad. Jag är helt stressad i storstad. Fan. Du ser aldrig samma storstad. Nej, verkligen. Jag sitter på min vägbeskrivning och är bara helt nervös. Det är bara att gasa, bromsa, gasa. Är det rakt fram nu? Ja, nästa höger där uppe. Jag känner igen mig. Jag känner igen mig, men det hjälper inte med all trafik och bromsa. Tandakuten ligger där sen om vi behöver akut. Kan vi gå dit? Tandbak. Så, nu har vi checkat in. Nu är vi på väg till vårt hotellrum. Det är som att jag är snygg med en låsa väska. Jag förstår inte. Gul jacka och rack. Kan du inte ta normal fan? Det var bara för att folk skulle se mig på om jag reser utomlands. 672 ska vi till. Kunde du ta lite mer diskret? Nej, det var meningen. För att man ska kunna hitta dem på bandet när vi reser utomlands. Tack. Där! Vänta nu, ska vi se om jag redar ut det eller? Rosa. Jag vet inte hur det ska bli. Lila. Tjubi! Nu ska vi se. Oj, vad mörkt han var. Tjubileon. Kortet i. Alltså jag har det jävla kortet. Det ska vara i nu, ja. Alltså jag är inte van vid hotellrum. Nej. Men vad mörkt här är ändå. Snäckte jag istället för tänderna. Ja, men du får trycka på knapparna. Nej! Here is the hotel room. And Mr. Lindberg. Kolla. En säng. Tjusigt. Vad ska jag ju natta innan så jag kommer ihåg att det blir lite mer ljus. Här är en sån. Just det, den hade jag glömt. Kolla den. Och så en liten sån, jag ska skissa. Kolla. En liten tapet här. Ja. Inte så grann utsikt, men... Det är nog glas. Okej. Okay. Så ser det ut. Nu har vi anlänt. Nu ska vi gå på toaletten. Jag vet inte vad klockan är, men... Känner att vi får kanske gå ut en liten... Va? Ja, vi kom in i Göteborg 4:15. Och det var lite rusningstrafik som jag sa till er innan. Så jag tänkte att se vad klockan är nu så kan vi... Hon är nu 17:00. Men jag vet inte, vi får... Ska vi bara lägga grejerna och... Oj, jag har kissat på mig nu. Och gå ut en liten sväng eller innan de stänger. Eller vad ska vi göra liksom? Ja, det är bara... Va? Måste ha... Nej, det behöver inte. Man betalar om man åker ut där, för han sa ju. Men han sa att man... Nej, tyst nu med dig. This is the bathroom. En liten dusch. Så, nu ska jag springa på toaletten. Så vi hör sen. Och vad börjar du med att göra? Jag skulle bara tjäna svängen. Ja, ja. Good luck. Rätt skönt faktiskt. Jag sa det är en sån... Det var en sån billigare. Ska vi bara gå här rakt här? Utan övergångsstället. Ja. Vi ska in på Hunkemöller. Ja, alla andra går så vi gör oss det. Tycker Mattias. Och han siktar rakt in på Hunkemöller med underkläder. Den var ju snygg. Skulle jag inte sagt till dig. Jag ska inte sagt en affär till dig. Du går straight ahead. Du underkläder. Ja, vi kan gå in och kika lite så vi slipper frysa. Eller hur?
kan du sluta filma mig hela tiden. Det är så snyggt så jag kan inte sluta. Va? Nu sitter vi på Espresso och ska ta en kvällsfika. Vi känner inte att vi vill äta på riktig restaurang. Det får vi göra imorgon. Och sen ska vi gå och köpa lite godis. Och sen ska vi till hotellet. Så att vi syns på hotellet. Sex, sju, två. Gör du? Hallå? Du försvinner ju. Out of bild, out of reach. Oh, gud vad jag är mätt. Va? Är inte du mätt? Jo, Anders får mig. Nu är vi tillbaka igen. Nu ska jag se om jag kan sätta ja. Ja. Yes, I can do. Let's boogie. Titta här, nu har vi laddat upp med lite godissaker. Och cigaretter. Ja, precis. Onödigt. Upp. Vi har varsin müsli. Och en vatten och en dricka. Och sen har vi varit och köpt en USB-kabel. För vi ska kolla på film och så sätter vi in. Kolla, här är en ny grej här. Inget bra på TV, nej. Så sätter vi USB-kabeln. Titta på en egen film istället. Ja, så tittar vi på en egen film från datan. Smidigt va? Så vi har köpt en sån kabel. För den hade vi inte med oss hemifrån. Och så har vi köpt batterilad. Oh, jag har köpt sån också. Rosa. Rosa. Hörlura. Jag tippar här Mattias när han snarkar. I natt. Och sen har jag köpt ett armband. Nu ska jag kolla på sen. Mm. Vad ska vi göra nu då? Och sen på Espresso. Så var jag och... Nej men det här går inte så bra. Jag måste ni hålla er där. Jag tog en lapp om... bönorna på Espresso. För jag tänkte att jag skulle läsa lite om det, för jag tycker att de har skitgott kaffe. Och så ville jag köpa några bönor, men jag hittade bara med smak på. Men nu innan vi gick ut så hittade vi en sån stor förpackning, men den kostade alltså 19 spänn, så det var lite dyrt kanske. Men ja, det kan vara värt att köpa det någon gång kanske. Vi kan köpa en sån med oss innan vi åker hem på söndag. Mm. Så det vi har gjort nu har varit en liten snabb sväng i Göteborg, stan och glott lite och handlat bara lite så till filmen. Eller hur? Och kallt var det. Man ser så ont i lungan. Åh, oh, tutten har ont. Oh. Nej, men nu ska vi se. Jag tänkte att jag så går jag och tvättar ansiktet, klä om till lite mjukiskläder. Och sen tänkte jag faktiskt försöka redigera den här vloggen lite snabbt nu så att den kommer upp imorgon. Så att det inte blir liksom att allting kommer upp när vi kommer hem. Har du ingen sån kvällens fråga? Nej. Nej, det kan jag inte. Jag har ingen dagens fråga för jag har kvällen. Inte vloggen. Kvällens fråga. Nej, det har jag inte. Men så att vi kommer inte göra mycket mer nu men att tvätta av oss. Se om vi hittar en bra film. Och sen, vad ska vi göra imorgon då? Vi hoppas att det inte regnar. Päte! Vi hoppas att det inte regnar i alla fall. Vi ska inte till Nordstan. Tänkte vi. Ja.
Mattias vill sitta bilen och jag vill inte ha bilen för att jag blir helt nervös. Nej, vi ska ta spårvagn. Vi ska försöka ta spårvagn. Kommer att hamna. Fan vad det ska gå. Åt helvete fel. Människorna från landet. Vi kommer inte hitta någonting. Nej. Jag lovar att vi går på en spårvagn eller bus och säger att någonstans. Nej, det går inte den. Sen står vi när det går. Nej. Det är klokt. Jag vet inte vad klockan är. Fan, man är kvart över sju. Bara kvart över sju? Ja. Åh, herregud. Ja, men då får jag verkligen redigera den här bloggen. Nu har jag ju tid på mig. Mycket tid som helst. Ja, det är bra. Och så blir den här bloggen nice. Ja, inte blogg. Vlogg. Ja, just det. Den blir nice. Och sen får ni hänga med imorgon vad det blir att vi gör. Det vet vi inte än. Det märker vi. Det blir nog lite shopping. Vi kanske går in på söndag. Vi vet bara, jag vet inte. Lite synd att vi... Fan, inte jag. Ja, nu ska vi sluta babbla. Nu spräckte jag tröjan. Nu spräckte han sönder tröjan också. Tröjan kan köpa ny imorgon. Så, nu sa vi godnatt, godnatt för klockan är inte så mycket. Vi sa natt i natt, så syns vi imorgon. Mm, puss på er, ha det bäst. Till vi syns. Hej, hej.